förra videon. Fan, Nisteroy är jag faktiskt ganska, eller snarare väldigt nöjd med. Så han får av mig 4 av 5 i betyg. Och det kan vara så att jag behåller honom ett tag till i laget. Välkomna tillbaka till Mappadax och idag är det återigen dags för en helt vanlig FIFA-video. Jaha. Eller som den skulle kunna kallas, Mappadax City FC Episod 3. För det är nämligen så att jag har gjort några otroliga förändringar i mitt lag som ni ska få se snart, eller som ni ska få se nu. Kolla, var är fan Nisteroy? Vem vet, här är istället Wayne Rooney. Ja, jag gjorde alltså Wayne Rooneys SBC. Och ser ni hans kort, den är ju faktiskt helt otrolig på många sätt. Så där befinner han sig alltså bakom Zlatan och Henke. Och så har vi mittfältet som är helt nytt. Till höger har vi Future Star Foden. I mitten har vi den långa Loftus Cheek. Och Inform Poggis till vänster. Otroligt! Första gången någonsin jag har Poggis i mitt lag och det är väldigt kul. Och i målet har vi bytt från en fransman till en spanjor, men det sker. Oj, oj, oj. I backlinjen är det ingen förändring förutom att vi uppgraderat Bailly till hans 84-ratade Inform. Och på bänken har vi såklart Pepe och Giannini. Två väldigt fina killar. Men efter en eller två matcher ska vi uppgradera det här paketet med en Team of the Week-spelare. Otroligt skojigt. Vi hoppar rakt in i Division Rivals där jag just nu ligger på rank 2 i Division 3. Vi ska ta oss till rank 1. Ja, ja. Ja visst, då hoppar vi in i den första matchen. Nu kör vi. Första motståndet har vi här och det är ju ett helt okej Premier League-lag. Då sätter vi igång, kom igen nu boys, kom igen nu Rooney. Visa vad du går för. Salah in med bollen, bort med den. Det är otroligt dåligt. Det där är overkligt. 0-1 direkt och det är faktiskt inte ett verkligt mål. Det är ett animerat mål. Alexander Arnold sticker. Kom igen nu, bollen in mot bortre och där är Henke! I stolpen är Poggis! Nej. Zlatan. Henke! I ribban såklart! Ja, men det är inte möjligt, det är inte rimligt, det är inte kul! Zlatan, Poggis, där ute finns Chilwell! Chilwell till Rooney! Mål! Sådär ja, Rooney, vilken kille! Så rättvist, bra av Wayne! Harry Poggis till Zlatan, Zlatan håller i, hittar Poggis, åh, han hittar Poggis! Poggis i rem, lägger den i krysset, sådär ja! Pogba och Zlatan ihop, vilket par! Loftus-Cheek, Wayne Rooney, vad gör du? Kane, ajajaj! Vad är det som, vad är det för defensiv, vad är det för backlinje, vad gör ni? Konstig match på många sätt, väldigt märkligt, skärper nu. Hörnan in, nicka bort den, nej. Och där är alltså första halvlek över. Vi ligger under med 2-3. Kom igen nu andra halvlek. Det här är viktigt. Nu kör vi. Bajy till Poggis. Henke. Rooney. Rooney då till! I stolpen. Zlatan. Zlatan inväntar Pepe. Slår bollen. Nej. Inte långt kvar nu. 10 minuter kvar. Visar här uppe nu. Poggis. Giannini. Mot Pepe. Han offside. Poggis. Bajy. Poggis. Giannini, Pepe, chippa till Marega. Amen, Zlatan, stå inte och göm dig. Ja, där är matchen över. Det blir en förlust här i första matchen. Men vi får hoppas att nästa match är roligare. Vi hoppar över till den. Ja. Andra motståndet har vi här och vi möter återigen ett bra lag. Då sätter vi igång. Kom igen, nu kan vi vinna den här matchen då. Poggis. Foden. Vänder om, hittar Rooney. Rooney, Foden. Åh, det är bra. Och, nej. Chippar mot Zlatan. Zlatan! Nej, aldrig så. Åh, Zlatan! Dra till! Nej, Lindelöf, dra till! Det är så mycket blockningar. Slår in bollen. Returen, Poggis! Nej, vad den studsar på hans spelare. Vad är det som pågår nu? Första halvlek över, 0-0. Kom igen, andra halvlek. Fintar. Rooney! Amen! Nu då! Larsson! I ribban! Där då! Nej. Jag vill lite byten här, Pepe, Giannini och Gaston Ramirez in. Eriksen på kanten. Ja. Ja. Baft! Okej. Okay. Ja, det här är mörkt. Giannini. Ja. Pepe. Giannini, nu då! Där har vi det, kvitterat Giannini. Såja, 1-1 alltså. Ja, vadå? Pepe kort. Men han når upp på den högst. Zlatan! Oj, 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 Zlatan! Giannini! Vilket mål det här kan bli! Där har vi det! Giannini! Oj, oj, oj! Vilken hjälte han håller på att bli här.
Där ja, så ja. 2-1, nu håller vi här. Kom igen nu boys. Pepe. Zlatan. Till Pepe. Kolla på Giannini, han vill göra hattrick. Han vill göra hattrick! Han gör hattrick! Giannini! Jag tror jag älskar honom. Ja. Och där är så matchen över. Vi vinner den med 3-1. Otroligt skojigt. Giannini här är hjälte för matchen. Vilken kille. Vilket inhopp. Och nu är det alltså dags att öppna det här Team of the Week-paketet. Och här är alltså veckans Team of the Week. Och det är några man skulle vilja ha. Till exempel Modric. Mbappe framförallt. Vi får väl se. Det är otroligt, otroligt spännande. Då kör vi. Så. Kom igen nu. Vad får vi här? Och det är en walkout. Det är en walkout. Kanske blir någonting otroligt här kanske. Vi får se. Det är Frankrike! Det är formen! Det är inte sant! Nej, jag skojar bara. Det var så här det gick till. Där! Vad blir det? Vad får vi? Det är inte en walkout. Ah, okej. Okay. Ska vi se vad vi får då? Ja, ah, det var den där. Ja, ah, just det. Ja! Ah, men tack så jättemycket. Det var exakt det jag ville ha. Ah, men nu släpper vi det. Nu hoppar vi in i en ny Division Rivals match. Nu kör vi. Och här är alltså tredje motståndet och det är ett bra lag. Jaha. Zlatan. Där borta finns Poggis. Det är ingen bra inlägg. Oh, korrekt av Poggis. Bollen upp på Griezmann. Ah, han klackar. Ben Yedder. Loftus-Cheek. Förlåt? Aha. Okej. Okay. Rooney. Zlatan. Henke till Zlatan. Där! Och det hade varit ett väldigt snyggt mål. Men som vanligt är ribborna emot mig. Och där är första halvlek över. 0-1 alltså. Nej, skärp till er nu andra halvlek. Den ska vi ta hem det här också. Ja! Zlatan Larsson. Tillbaka till Zlatan. Dra till! Kom igen nu! Pepe! Slår in bollen! Varför så långt? Marega! Där! Nej. Sista chansen. Giannini. Nej. Ja ni. Och det går ju såklart inte att avsluta videon på det här otroligt märkliga sättet. Nej, vi kör en till match. Ja. Så, motståndet tar vi här. Och som ni ser, det är ett väldigt bra lag. Kom igen nu boys, det här tar vi hem. Henke. Till Rooney. Dra till, räddning, returen. Räddning. Bollen in mot Zlatan, där. Över. Chilwell. Hittar Poggis. Och Poggis. Foden. Det är snyggt. Och så drar han till. I mål. Foden. Sådär ja. Det är tjusigt. Ja då. Och kolla, han firar med Giannini. Det gör han rätt i. Loftus-Cheek. Rooney. Henke Larsson. Dra till. Och det gör han rätt i. Kolla på Henkes bomb. Oj vad härligt. Kolla vad skojigt. Kolla på den där yttersidan. Oh. Det där är tjusigt. Se upp nu. Och han får fram bollen. Griezmann. Filippa Andersson mot bortre. Aj, aj, aj. Salah nickar in den där. Okej, reducerat här. Skärper nu. Sema till Zlatan. Dra till! Oh! Lindelöf. Fintar, tjusigt. Chippar. Oh! Pepe över. Testa här med Zlatan. Tänk om det sker. Oh! Aj! Giannini bryter. Zlatan! Oh, vad stark han är. Zlatan. Slå den mot Pepe. Det är så avgörande läge så det finns inte. Pepe. Amen, Courtois klarar. Amen. Domaren. Amen, du skämtar. Aj, aj, aj. Bort med bollen. Åh, det är så korrekt. Och där är matchen över. Vi vinner den med nöd och näppe. Men ändå på ett väldigt härligt sätt. Okej, för att summera nyförvärven i laget. Rooney är jag halvt nöjd med. Han är ganska stark. Han är hyfsad i nickdörrarna trots att han är inte superlång. Han har väldigt bra skott och bra passningar. Men han är aningen seg ibland och därför ger jag honom 3 av 5 betyg. Så ja, det finns en viss yta för utveckling och att bli lite bättre Wayne. Så att skärp till det nu. Sen har vi Poggis. Han är stark, bra passningsspel, bra skott. Aningen seg ibland. Men han är otrolig när det gäller teknik och nickar och skott och så här. Så det är bra. 4 av 5 skulle jag ge Poggis. Ja. Sen har vi då den lägst ratade killen i laget, Loftus-Cheek. Han är lång, det gillar jag. Det är viktigt där i mitten. Och han är ändå hyfsat snabb för sin längd. Så ja, jag är ganska nöjd med honom ändå. Framförallt i defensiven. 3,5 av 5. Ja. Sen har vi då Foden. Han är kort, men han är stark och han kämpar mycket. Snabb är han också. Han har en otrolig vänsterslägga.
Så jag är nöjd med Foden. Jag ger honom 4-5 i betyg. De Gea då, det är såklart en enorm skillnad att ha honom i målet jämfört med Lloris. Ibland gör han fatala grejer och ibland är han bra. 3,5 kanske. Ja. Men då så, det var det för den här gången. Hoppas ni tyckte att det var en skojig video. Gå gärna och lämna en like här nere. En härlig kommentar som jag ska läsa. Och så får ni precis som alltid subscriba eller prenumerera. Om ni inte redan gör det, så får jag se att vi ses nästa gång.